Kemi för nybörjare. Jag gör en serie filmer här som vänder sig till folk som plötsligt hamnar på en utbildning där det förutsätts att man vet lite grann vad joner är. Man vet kanske någonting om vad som skiljer kolhydrater från proteiner eller vad ett pH-värde är. Och inte var så intresserad av detta i skolan och därför känner sig lite osäkra när man ska läsa någon bok. Och då börjar jag, så detta är kemi för nybörjare. Del 1 är grund om atomer. Det var en stor upptäckt i vetenskapshistorien när man köpte att all materia, allt flytande, gaser, fast materia, består av små partiklar som kallas atomer, som fick namnet atomer. Det var mycket diskussioner om det verkligen var på det viset eller inte. Den historien talar vi inte på. Men man brukar rita atomer, då brukar man ge dem olika färger, bara för att man vet att det finns olika sorter. Om vi säger att allting på jordklotet och i universum också består av atomer, eller deras mindre beståndsdelar också, om vi ger oss ut i stjärnor och sånt, men det gör inte jag. Så finns det olika sorters atomer. Man kan säga olika atomslag. Det har ett finare namn och det är att man kallar dem olika grundämne. Alltså, om jag har en bit kol, ni kan föreställa att jag har en bit träkol här till grillen, så består den av kolatomer. Sen kan ni föreställa er att jag har en bit järn, en järnspik, den består av järnatomer. Sen har man kemiska beteckningar som gäller då internationellt, att istället för att skriva kolatom på svenska när ingen vet vad det är, så skriver jag C, så vet alla över hela världen vad jag menar. Man tar den första bokstaven i det latinska namnet. På järn så heter järn ferrum på latin, och då kunde man ta F, men sen var det upptaget för det hade redan fluor, har F. Och då får man ta den första bokstaven, skriver man stor bokstav, versal, och sen skriver man liten bokstav, gemen, den andra bokstaven. Så då vet man att det är inte fluor, utan det är Fe. Helium, känner ni igen, finns i heliumballonger. I en ballong, i en heliumballong, så finns det heliumatomer, men de sitter inte ihop, utan de flyger och de studsar mot varandra, och då säger vi att det är en gas. I luften här finns det syre och kväve, och de sitter inte heller ihop, alltså är det en gas. Men då kolatomerna här, de är i fast form, här sitter de ihop, det finns krafter som håller dem ihop. Och därför kan man ta på dem och stå på dem och så. Det är gasform och fastform. Och vissa, där har du ett annat grundämne där, det är faktiskt kvicksilver. De hålls till varandra, men de sitter inte var och en på sin plats. Och då säger vi att det är flytande. Stoppar du ner fingret i en flytande, i en vätska, så vet ni att så rör sig vätskan under. Därför att de rör sig, men de dras till varandra. Men de kan röra sig i förhållande till varandra. Så alltså fast form, flytande form och gasform. Så hade det inte funnits några atomer som tyckte om att liksom sitta ihop, så hade universum bara varit gaser. Men så är det inte. Så kommer den här frågan. Jag hade en gång en student som påstod att man kunde bilda ett nytt grundämne i kroppen. Man åt här så kunde ett grundämne bilda kalcium. Alltså behövde man inte äta kalcium, utan det bildades kalcium. Kan ett grundämne bli ett annat grundämne? En atom förvandlas och blir en annan atom? Nej. Inte om vi pratar biologi och hur människokroppen fungerar eller mat eller sånt. Men en fysiker skulle säga, ja, det finns tillfällen. Någon gång har ju alla grundämnena bildats. Fysikern skulle säga att från början så var i universum så fanns det bara väte. Och det är fortfarande så ute i rymden. Väte och helium är de enda två, eller de två grundämnen det finns allra mest av. De andra bildas när stjärnor håller på att dö. Och sen så sprängs en sån stjärna och så har det bildats en massa grundämnen. Och så blir det ett nytt gasmoln och det dras ihop och bildar vårt solsystem. Så alla atomer du är byggd av är stjärnstoff.
Men det sker bara i kärnreaktioner, alltså i stjärnor, i kärnkraftverk, i atombombsexplosioner och vid något som heter radioaktivt sönderfall. Då kan en atom bli en annan. Men det är ingenting som man behöver ta hänsyn till när man studerar hur en kroppen fungerar eller mat eller något sådant. Hur många grundämnen finns det? Det finns 92 naturliga grundämnen. Sen har fysiker med stora acceleratorer där de kör runt atomer och så krockar de och så kan de visa, oh, nu har jag bildat ett nytt grundämne. Och så fanns det några sekunder och nu finns det inte mer. Men då hade de sagt, oj, så jag har gjort ett nytt. Så om ni googlar på hur många grundämnen det finns så är det väl uppåt 116. Men det finns 92 naturliga som finns på jordklotet från början här. Och ni känner igen en del av de här namnen, kanske. Kol, C. En del känner igen syre, O. Fluor, magnesium, klor, järn och så vidare. Kan man kombinera ihop olika grundämnen, sätta ihop dem så det bildas nya ämnen? Ja, det är ju liksom annars. Det har ju inte funnits, bara funnits 92 ämnen. Det finns det minst miljontals olika ämnen. Om man tar natrium, som är en mjuk metall, och låter den reagera med klor, som är en brun gas, så kommer de till att slå sig ihop på detta sättet. De sätter sig i en sån här stor kristall. Och det är natriumklorid. Vanligt salt som du har hemma i köket. Om jag däremot tar kol och väte. Kol vet ni. Väte är en gas. En gas som kan brinna. Och sätter ihop dem. Vad får man då? I detta fallet så får du bara natriumklorid. Det kan inte bildas någonting annat. I detta fallet så kan man göra på olika sätt. Man kan sätta ihop dem på det här sättet. Så får jag en liten gas som heter metan. Det är den som man kör en gasbil på biogas eller naturgas. Det beror på hur metanen har bildats. Om man har låtit gamla växtdelar jäsa så kallar vi det biogas. Men om de har bildats för länge sedan och vi borrar och tar upp det från marken så heter det det. Och metan bildas lite i en fjärt du släpper ut. Det är inte den som luktar, men där finns mycket metan i det. Är det bara metan som kan bildas om jag sätter ihop kol och väte? Nej. Jag kan sätta ihop dem så här. Då får jag något som heter hexan. Det är det som finns i bensin. Jag kan sätta ihop dem så här. Då får jag någonting som jag skulle tro liknar asfalt. Alltså någon väldigt seg olja. Jag kan sätta ihop dem så. Då får jag ett som heter bensen. Cancerframkallande lösningsmedel. Inte så trevligt alls. Jag kan sätta ihop dem så, då får vi något som heter eten. Det är det som ett äpple som håller på att mogna avger och påverkar ett annat äpple så att det börjar mogna. Använder man i sån här, när man ska sätta fart på fruktmognad. Jag tror man gör så, man fraktar hit omogna bananer så lägger man in dem i ett rum så pyschar man in lite eten. Man kan sätta ihop dem så, då får vi svetsgas, acetylen. Så man kan sätta ihop kol och väte på miljontals olika sätt. Så skillnaden på det här, att det är en jonförening. Alltså om man kombinerar ihop två ämnen så heter det en kemisk förening. Det är att det där är en jonförening, kallas också salter. Ett salt är det du har hemma, det finns en massa andra salter. Inte så roliga. Ni vet hur salt ser ut, de ser ut så allihopa. Kan ha lite olika färger, möjligtvis. Men de här då kunde vara allt möjligt från asfalt till, ja. Så det är två olika sätt att sätta ihop atomer. Man bildar någonting som heter joner eller man bildar molekyler. Och så kan man då skriva sådana här beteckningar. Då skriver man att här är det har jag missat. Det ska sitta C2, två kolatomer, två väteatomer. Sex kolatomer, sex väteatomer. En kolatomer, fyra väteatomer och så vidare. Men den här, då skriver man bara NaCl. För en sån här kristall kan vara hur liten och hur stor som helst. Alltså, man bara visar att det finns lika många natrium som klor. Så, sammanfattning. Det finns 92 olika slags atomer. 92 grundämnen. Varje grundämne har en kemisk beteckning. C. Kol. Ibland använder man två bokstäver för att den första var upptagen. Så då får det bli CA.
CO betyder kobolt, väte, syre. Så skil på det. Man får alltså inte skriva, om jag skriver stort C, stort O, då menar jag en kolatom och en syratom som sitter ihop. CO. Det är kolmonoxid, en giftig gas att andas in. Den som rökar är frivilligt andas in. Eller en av de grejer som finns i röken. Men skriver jag stort C, litet O, då är det kobolt. Då visar man att det är ett grundämne. Så man kan alltså inte skriva stort N, stort A och säga att det är natrium. Nej. Man kan sätta samman kemiska föreningar på två, principiellt två skilda sätt. Det ena är jonföreningar. Då bildar man något som heter joner. Då sitter man ihop sådana saltkristaller. Det andra är att man bildar något som heter molekyler.